Alexa, go first. Hej! Jag såg filmen Emma på Netflix en dagen och jag upptäckte det bästa skrattet. Lyssna här. I really am ashamed to always be leading the way. Det är så underbart stroppigt. Och nu till videons faktiska handling. Jag har flyttat. Nu bor jag ihop med min pojkvän Joel för första gången. Och hittills så har det funkat jättebra. Nej men ärligt, det känns bra. Oh really? Jag tror vi alla kan hålla med om att det är tufft att flytta. Och när det kommer till packningen, då blir de olika sidorna av mig väldigt tydliga. Okej, Anna. Nu är det 3 veckor kvar tills vi flyttar. Så vi ska hjälpa Mira att göra det här så effektivt och smärtfritt som möjligt. Mm? Sky, lyssnar du ens? Jag var bara lite trött. Men vi vill börja med att sortera det som ska slängas, skänkas och behållas. Mm. Och sen kommer det gå så smidigt att packa ner allt. Är ni redo? Och Stina, snälla. Fokusera på att bli klar i tiden här gången. Jag tror alltid att jag kan vara snabb när jag börjar packa. Men 2 timmar senare så har jag klätt upp mig i några konstiga gamla kläder och läser någon poesi jag skrivit från högstadiet. En dag syns inga svalor på himlen. Det har blivit tyst om taken. Svalorna har flyttat söderut mot varmare trakter. Badbollarna har tömts på luft. Och myggmedlen behövs inte längre. Stina! Vad gör du för någonting? Du skulle fokusera på packningen. Skype, varför ligger du där? Ja, men vi jobbade så hårt. Jag tyckte vi förtjänade en paus. Ja, men sätt igång nu. Och var är Berit? Ja, hon är under sängen. Men Berit, vad gör du där under? Kom igen till att packa. Vi har det ju så bra här. Tänk om vi inte trivs på det nya stället. Och tänk om relationen förstörs. Ja, vad ska vi då ta vägen? Men snälla, lugna ner dig. Börja med att ta ett djupt andetag. Det kommer ordna sig och det finns alltid en utväg om det inte fungerar. Men för guds skull, andas ut också. I början så sorterar jag lådorna väldigt bra. Men ju mer tiden går, desto mer tappar jag tålamod och logik var saker bör vara. Var är hårfönen? Jag har letat både lådan med tekniksaker och badrumssaker. Vet du vart den är? Jag tror jag har de här kökssakerna. Varför då? Kök brukar ha mycket eluttag. Och vissa saker är bara så jäkla svårt att släppa taget om. Ni vet, skräp som du innerst inne vet att du inte kommer ha någon användning för. Men du kan ju inte slänga servetten. Den här förstår du, den fick jag min allra första dejt med Arne i första klass. Den kan du ju inte slänga. Det kan bli jättekul att visa våra barn i framtiden. Okej, jag vet inte hur det är med dig. Men jag har insett att jag bryr mig inte lika mycket om hur noga städningen är när jag lämnar som när jag flyttar in i ett nytt ställe. Fönstren ser ju rätt så fräscha ut. Ingen kommer ju titta så noga. Aha! Här har vi en fläck. Kompetenta jäkla. Och där har du lite mer om moi och mina flyttbeteenden. Och om du känner igen dig eller har några andra fasoner för dig när du flyttar, skriv i kommentarsfältet och berätta. Och kom ihåg att prenumerera, gilla och dela videon så hjälper du mig. Och få fortsätta se det här ansiktet i framtiden. Ha en fortsatt förträfflig dag.